Hej allihopa och välkommen till en ny kvantastrologisk rapport med mig, Iva Kristoffersson och firman Soul Warrior Energy, själens krigare. Den här gången kommer det handla om perioden i början på maj, från 1 maj, idag när jag spelar in, och fram till 15 maj, dagen innan fullmånen i Skorpionen. Och för den här perioden i början på maj 2022 ska jag ta en runa. Och detta blir då Ansu, munnens runa, poesin, orden, kommunikation. Vilket stämmer väldigt bra med perioden, för att under den här perioden den 10 maj kommer Merkurius, som är just kommunikationens planet, symbol, att gå retrograd. Det synes bakåtrörelse här från jordens perspektiv den 10 maj i början på tvillingarna, som ju också är kommunikationens tecken. Ansu, munnens runa. Och framförallt då att hitta kommunikationen inuti. Och sen ska jag ta ett kvanttarotkort. Och detta blir då S av stavar. S av stavar. Och då har vi en hel del frigörande energi. Det visar klarhet i din medvetande uppfattning. Att kunna skära igenom missförståelse och förvirring till sanning. Var behöver du fokusera din skarpa ägg? Var behöver du fokusera din skarpa ägg? Och eller månens rörelse, så hade vi, och vi är ju mitt i en eklipsperiod här. Vi hade ju igår en fantastisk, oerhört stark solförmärkelse som inte alls är synlig i Sverige, men som kändes och känns, och en nymåne. Då, det är ju en solförmärkelse. Men nu är tiderna kan vara lite förvirrande, men det beror på att tiden för nymånen är exakt. Tiden för solförmörkelsen är den maximala solförmörkelsen, och den varar liksom några timmar före och några timmar efter. Och den maximala solförmörkelsetiden är inte alltid samma som exakt nymåne. Det kan skilja där några minuter eller upp till en timme. I alla fall så är vi mitt inne i en starkt transformativ period. Eklipsperioden 2022 i april-maj. Och därmed så behöver vi ha den här skarpa äggen att tillåta din egen transformation, din egen förändring. Och den här solförmörkelsen då, som ger möjlighet till nya intentioner, trädde på ett vis inte i kraft för när nymånen börjar bli synlig, och det blir den typ då 1 eller 2 maj. Det är då du kan börja förverkliga dina intentioner. Men sen så kommer ju den här förlösningen av det som håller dig kvar, så att du inte kommer till det där nya du längtar efter. Och så jobbar vi vidare på den här inre förändringen. Månen rör sig ju då givetvis som vanligt 13 grader per dag ungefär. Och det finns fortfarande möjlighet att köpa den här om någon har missat den. Väldigt billigt pris nu på de olika försäljningsställena. Och i den så kan du då läsa om hur månen rör sig varje dag, var den finns. Och den 2 maj går månen in i tvillingarna och passerar plejaderna i början på tvillingarna och Orion i slutet på tvillingarna den 4 maj. Och sen så går månen in i kräftan på morgonen tidigt den
5 maj. Och där hände det också den dagen att solen mötte Uranus, vilket jag ska ta upp speciellt. Och månen hör ju hemma i kräftan. Det är ju känslorna, moden, djupa feminina kärleksenergin. Sen kommer månen in i lejonet och det personliga fulländade jaget, som ska bli fulländat i alla fall. Och elden som förbränner. Och sen så kommer månen in i jungfrun och vi är inne för en hälsosamhet. Och månen går in i jungfrun 10 på morgonen. Samma dag som Merkurius blir retrograd i tvillingarna. Så att kommunikation har väldigt mycket med det här med helande att göra. Och det är också så att Venus går in i väduren redan 2 maj. För ett sant kärleksfullt jag som behövs i den här världen där vi har lurats att tvivla på oss själva och lurats att stämpla jaget, det sanna jaget, som själviskt, för att vi då inte ska våga stiga ur det här matrisen, det här programmet som med alla nyheter och alla tunga, tråkiga vibrationer. Och solen är ju också en säsong. Så att en väldigt viktig sak med oxen är att din vibration avgör din verklighet i den här spegelvärlden. Och det är så mycket sånt här, skam, skuld, nedvärdering, brist, rädsla, istället för tacksamhet, glädje, förståelse, att leva sitt liv. Verkligen ta sin kraft tillbaka. Och det handlar om den här vibrationen i vårt inre. Det handlar om att varje dag, varje minut se över sina energier och leva som du lär. Och ta de steg som behövs i dig för att släppa det gamla, tunga, tråkiga, dåliga. Och våga vara ärlig och gå på djupet. Vi kommer till fullmåne i Skorpion som verkligen är den här djupgående processen. Den 16 då, och Vesak är det också Buddhas fullmåne. Sen kommer då månen in i bågen den 12 maj. Men den 11 maj så går också Jupiter in i väduren. Och då förstärks ju den här vädersenergin när Venus och Jupiter är där. Den här impulsiva, utåtriktade energin. I kombination då med oxens som vill vara mer stilla och vill mer ta det lugnt och bearbeta, odla och närheten. Och sen så kommer vi till månen i vågen då, 12 maj, då blir det relationen som är i centrum. Och det är ju oppositionen till väduren. Väduren är jaget, jag är, och vågen är relationen med andra där du ser dig själv. Månen går in i Skorpionen den 14 maj och så har vi då den här starka fullmånen som är en månförmörkelse den 16 maj. Buddhas på morgonen den 16 maj. Men jag återkommer till den inspelningen sen. Jag ska ta då och dela den horoskopkarta här. Och jag börjar då med solen och Uranus tillsammans den 5 maj, och det är exakt på morgonen där. Det pågår ju som en 3-4 dagar före och 3-4 dagar efter minst. Och Uranus är ju en oerhört befriande kraft som nu verkar i oxen och vill ändra på alla dessa som jag ser det, falska vibrationer, för att vi ska hitta den här förändringen i oss själva och kunna få det reflekterat tillbaka till oss. Och det sitter så djupt, det sitter så dolt, det finns så många fällor, men vi är på väg. Lita på att vi är på väg, och vi har norra norden här, 22 grader i oxen, som också visar att den här kärleksvibrationen, närheten, ömheten, innerligheten är här, och hela mänskligheten är på väg mot detta just nu.
att lämna det mörka, dolda, hemska och träda in i dig själv på ett nytt sätt. Vi har Mars i en stark aspekt till solen och Uranus när solen och Uranus möts. Och det här visar då Mars i fiskarna att ta handling för ditt spirituella växande. Mars i fiskarna är ju en själens krigare som vill gå på djupet, vill att du ska handla och lära dig om dig själv i den här världen. Och Neptunus är fortfarande i en sextil till norra Norden, vilket också visar den här andliga fördjupningen som är väldigt, väldigt stor. Djupet är ju här i slutet på fiskarna också. Det är en konst att lita på sig själv och gå sin egen väg i den här världen. Och det kan behövas just att stanna upp, att lyssna på oxens uppmaning att hitta dig själv i dig själv. Att bryta loss från den här iven, från den här stressen, från det som cirkulerar i världen och rensa upp i ditt liv energimässigt. Se, var lägger du ditt fokus? Var finns du? Och hur fungerar ditt känsloliv? Hur fungerar dina tankar? Och tro på dig själv även om du till synes då, det kommer upp mycket, men det är ju bra det. Det är för att du ska lära dig ta hand om det på ett vettigt sätt och inte döma eller vara hård mot dig själv, utan ge kärlek till dig själv. Det är också oxen. Och Venus är oxen. Venus styr ju också, men Venus i vädren visar att du ska ge kärlek till ditt själv, ditt jag. Att hela dig genom att hedra det. Så har vi då den här månen i kräftan. Att våga gå på djupet i dina känslor, det är omedvetna också. Och vara tydlig att kommunicera då. Med dig själv eller med dina närmaste. Pluto och Uranus är ju i... Nej, förlåt. Pluto är ju rätt och gjort. Det är också en inåtvänd reflektionsenergi. Saturnus är där i slutet på Vattenman. Båda dessa pekar mot att vara sann i dina relationer och välj att umgås med dem som ger dig energimässig glädje, som ger dig en förlösning, som ger dig någonting, respekt och kärlek och transformation. Och det är inte många människor som vågar detta. Det är vi som behöver gå före och göra det i oss själva. Och lämna de olika, bland annat parrelationer som inte fungerar. Vi behöver lämna den här stressen att vi ska fixa i det yttre och så vidare. För vi går in i oss själva och hitta vår egen sanning, vårt eget individuella djup och leva på ett nytt sätt i oss själva. Ta vår kraft tillbaka. Och det är alltså fullkomligt möjligt, men det är smärtsamt, för att då släpper de gamla, då kommer de gamla tankemöstren in. Jag kan väl inte, jag duger väl inte. Det är också oxen. Lägre oktaven av oxen. Det funkar väl inte, jag kan väl inte göra så, vågar jag det? Vad är viktigt i ditt liv? Vad är det du prioriterar i ditt liv? Var lägger du ditt fokus? Fortsätt den här resan in i dig själv. Och sen har vi då den här Merkurius retrogradperioden som startar den 10. Jag ska byta där, 10 maj. Vi tar flera, ja, det finns flera aspekter, men jag tar inte upp dem i den här inspelningen.
att tolka in det i de här sammanhangen. Och där är det, Mercurius blir rättryggad här i tvillingarna, 4 grader och några minuter. Solen och Uranus möter förresten på 14, nästan 15 grader i mitt i oxen. Och jag ska se om jag kan ta bort dem där. Gamla här. Och det här, Mercurius rättryggad är ju en möjlighet här att hitta din kommunikation på ett nytt sätt. Att förstå vad är det som händer. Och gå på djupet i dig själv. Nu blev det någonting konstigt här ett ögonblick. Ska vi se om vi har ordning på det där. Ja, ett ögonblick.